Kan höja lite. Höj. Nej. Jag hör fortfarande inget. Jag ska bara kolla en grej. En luftbox. Låt någon bara se på min mobil. Du kan få tillbaka den. Luftboxen. Ja, det är klart du får tillbaka den. Hör du trög? Ser ut som en tjuv, eller? Hej. Om du vill, du kan ringa din mamma. Eller pappa eller någon. Alltså om du vill. Hallå? Mm. Ja. De vill att vi ska ringa till polisen. Fem killar som har sprungit efter dig. Okej. Där ropar du så här. Du har saker på dig. Kom igen!